Ja, då är det dags för nästa chans. Och här ska jag ha någon slagvillig, lite uthållig kille. För vi har nyttjat Sibel till klättringen. Grabby. Är du helt säker? Vad känner du? Kör du? Kör du. Tiden går. Kom igen, kör du. Tiden går. Kom igen. Nu har du chansen att kvittera här till 1-1 med nycklar. Yes. Titta vad du ska göra och så fokus och så lyssnar du på oss utanför. Absolut. Kom igen. Varsågod. Kom igen. Eddie Tyson. Kör! Eddie Tyson. Okej. Okej, ser du vad du gör? Ser du nyckeln? Upp i ringen. Ser du nyckeln, Eddie? In i ringen. In i ringen. Den är in här, okej. In i ringen. In i ringen. Kom igen. In och boxa. Ser du den där stjärnan? Du ska boxa mot den där stjärnan. Okej. Förstår du? Direkt box. Hårt. Kom igen, hårt. Och så stannar du med en hand. Och så boxar du. Okej, försök träffa ringen. Stanna med vänster hand och så boxar du höger. Är du höger här? Ja! Stanna med vänster, boxa med höger. Ja! Stanna vänster, boxa höger. Bra, bra box. Bra, kom igen. Stanna, stanna den, stanna den. Stanna den. Och nu, boxa höger. Bra, det var nära. Stanna den. Boxa höger. Ja! Bra! Ja! Kolla på klockan. Boxa! Bra, nu måste du. Bra, boxa. Bra, Eddie. Det är nära. Kom igen, Eddie. Bra, Eddie. Eddie. Bra. Den var bra. Ja! En till. Ja! En till. Tänk Michael. Tänk Michael. Kom igen, Eddie. Bra. En till träff. En till träff är bra. En till. Kom igen, kom igen. Kom igen. Nu. Du vinner. En till. Ta nyckeln. Bra, bra. Kom igen. Yes. Du har rekryterat. Yes. Du har rekryterat 1-1. Jag fick ju